Jag sitter här med Ellen och Victoria från IBF Dalen. Hur har sommarträningen gått för dig, Victoria? Jag tycker att den har gått bra. Jag tycker att det nya fysschemat har varit roligt från Simon, nya fystränaren. Har det gått för dig, Ellen? Ja, jag håller med. Det har gått bra. Vad har du för förväntningar på det kommande säsongen? Ja, det är lite oklart än, men jag tror att det kommer bli bra. Jag tror att när vi har fått ihop laget och sammanhållningen med de nya spelarna så tror jag att vi kommer att skrälla lite. Och du, Ellen, vad har du för förväntningar? Nej, samma som Victoria säger, att vi ska skrälla. Okej, men vad tror du att Victoria kommer bidra med på planen och utanför planen? Ja, hon har blivit uppflyttad från back till topp. Så ganska hårt spel och riva upp försvaret. Okej, du, och mycket mål, tänker jag säga också. Tackar. Mm. Okej, Victoria, vad tror du att Ellen kommer bidra med? Ja, jag tycker att hon är väldigt bra på att tänka skott, så jag tror att hon kommer köra lite snabba spelvändningar. För att hon är så bra på att bryta passningsvägar och skott och så. Sen även hårt spel, hon är som en ursprungare från Sandåken, känd för brunk, så att passar för henne, känner jag. Skotten är också bra. Okej, nu kommer en summer edition med tre snabba frågor. Och ni får väl, den som är snabbast får ju svara. Så att, är du fight nu? Okej, första. Ostkrokar eller ostbollar? Ostbollar. Inget. Gris eller, gris eller ko? Gris! Varför? Du är inte taggad. Kom igen. Jag hör inte vad du sa. Gris eller ko? Ko! Okej. Liseberg eller Grönan? Liseberg. Liseberg. Okej, tack så mycket för den här pratstunden. Och vi ser fram emot att se er den kommande säsongen. Ja, taggad! Ja.